Det är dags ännu en gång. Vi kan inte få nog. Vi är tillbaka. Någonting helt sjukt har hänt. Den här videon är i samarbete med The Sims. Det riktiga The Sims. The Sims, de är med här. Hur händer det? Jag har ingen aning. De har inte bara grantat mig med sin närvaro i mitt liv. De har även gett mig tillgång till ett nytt expansion pack som heter Växa tillsammans. Så det är det vi ska spela idag. Det finns en otroligt tydlig anledning till det här. För allting jag gör i The Sims handlar ju i slutändan om att jag ska försöka skapa mitt drömliv. Och jag är i full gång med en bachelorette just nu för att hitta min drömman. För att jag ska kunna veta vem som är min drömman så måste jag ju testa dem lite först. Jag måste testa hur de skulle vara i en familjesituation. Man kan ju tänka sig att när jag har hittat min drömman så kanske vi blir sugna på att bilda familjen då. Och då måste jag ju testa honom. Jag måste ju se hur det går. Om han kan eller inte. Och det ska vi göra idag med hjälp av The Sims Växa Tillsammans. Så nu drar vi igång det här. Här kommer jag med ett till viktigt meddelande till er. Basspelet The Sims, om ni behöver för att spela det här spelet, är helt kostnadsfritt. Det kostar er ingenting. Det är på riktigt inga pengar. För det låga priset av inga pengar överhuvudtaget så får ni möjlighet att uppleva hur många liv och verkligheter som helst. Ni får multipla liv, multipla konsekvensfria liv för ingen krona alls. Hur värt är inte det? Ingen kan säga emot. Det kommer bli fett och alla vet det. Nu ska vi skapa barnet som vi ska ta hand om. Jag själv är ju osäker på om jag ens vill ha barn, så jag vet, det här blir ett bra test. Det här blir ett test för oss båda. Här har vi spädbarn. Vi ska göra ett spädbarn för det ska vara så svårt som möjligt. Han ska liksom inte komma undan så enkelt. Nu så ska vi se hur det ska se ut, din lilla parvel. Jag tänker att vi som kör den här utmaningen, det blir liksom jag tillsammans med en av tittarfavoriterna, Sam Number One, som jag skapade själv ur min egen hjärna. Vi kommer göra det här tillsammans. Det ska ju se ut lite som ett av våra barn. Lite som oss båda två. Sam Number One är ju mörkhårig, så det är väl bra att han är. Jag vill ju att det stackars barnet ändå ska ha lite grejer från mig. Gröna ögon. Jag vill att vi tar mina ögon. Åh jävlar, obehagligt barn. Här är de. Mina exakta ögon. Det här är jag när jag var ett litet barn. Hör du, vänd dig om. Vänd dig om, barn. Vänd dig om och titta på din mor. Här. Det här håret är sannoliken någonting att hänga i julgranen. Det här barnet kommer vara en handfull, ser man. Hatt. Det här blir guldigt. Eller den. Den där ska du nog ha, tror jag. Ja, den ska du ha. Nej, ingen synskada. Jag ser ganska bra. Och jag tror Samba Number One också gör det. De generna är stabila. Nu kläder. Den här hatten är en riktig vinnare, känner jag rent spontant. Den här lilla jäken, alltså på något sätt. Det här är ju gulligare. Okej, det där passade väldigt fint med hatten också. Ett somrigt litet barn. Och heter... Det ska ju vara en blandning mellan mig och Sam, så... Sammy... Du kan få ta din fars efternamn. Det är ett stabilt efternamn till ett stabilt barn. Nu ska vi se vad vi kan ha för egenskaper till den här lilla parven. Det ska ju som sagt vara en utmaning. Det ska ju inte vara enkelt för varken mig eller fadern. Det finns ju försiktig. Så solig är ju rätt bra, men det är samtidigt också för enkelt, tror jag. Jag tror att det är roligt om Sammy för är lite mer intensiv, så att det blir lite svårare. Att vi tar intensiv. Ja, exakt. Titta vad arg han blev. Då har vi dig. Ett intensivt litet barn. Det är ju ett otroligt gulligt barn. Det får man ju ändå säga. Men det kommer från två väldigt gulliga föräldrar. Herregud, kolla på mig och kolla på Sam Number One. Vi är ju två otroligt söta människor. Fulare har man varit. Fulare kommer man att bli. Primen har förmodligen varit. Men vi är inte på botten heller. Det har också varit sämre. Men ändå kan producera ett ganska gulligt barn, kan man tänka sig. Som kanske är i sin prime direkt. Och sen går det ut för. Det är ingenting jag önskar dig. Jag säger bara att det kan vara så. Han får ett litet födelsemärke. Jag hade ett ganska stort födelsemärke när jag var liten. Det har dock liksom... Det försvann. Vad hände med det? Det satt ändå där. Jag har inte ens funderat på att det har försvunnit. Kanske bara var något skit som satt där, jag vet inte. Man ser inte märket på pannan under hatten.
Men den är där i alla fall. Det här stackars barnet har sprungit in i en vägg en gång. Sånt gjorde jag också när jag var liten. Och du har fått det av din mor. Nu så ska lilla Sammy få flytta in hemma hos mig. Och det kommer bli helt otroligt. Jag känner hur modersinstinkterna liksom växer för varje sekund som det närmar sig att jag har det här barnet. Nu är det ungefär som att födseln sker. Liksom i den här lilla ventscreenen. Barnet är här. Det är klart. Så var är... Vad är mitt barn? Så här, jag var ju tvungen att skapa en vuxen person också för alltså i själva skapandet. Barnet måste ju obviously ha en vuxen med sig in i världen. Barnet vet ju ändå inte än att jag kommer att bli dens mamma. Vi kan se det lite som att det här är personen som kommer och ger mig mitt barn. Det här är undersköterskan som kommer med barnet och säger congratulations, it's a baby, grattis. Du har blivit mamma, säger hon till mig. Din riktiga mor. Där har vi henne. Jennifer, låt modersinstinkterna ta över här nu. Titta på Sammy. Ja, alltså du skulle kunna komma lite närmare. Du behöver inte vara så långt bort. Hon känner det. Här är mitt barn. Vad härligt de har det. Jennifer, nu är du mitt ute på gatan. Du kan inte bara sätta ett barn ner på marken. Det här är inget bra, Jennifer. Ja, vi kan göra så här att vi provar om kanske trösta, spring till det här stackars lilla barnet. Jennifer, dig vart jag besviken på. Du, vem tror du att du är? Jag vet hur det är. Vi är samma person, du och jag, så jag förstår, men... jag hade faktiskt inte lagt en unge ute på gatan. Du är kapabel till för mycket, kan jag ibland känna. Att jag har lite skapat ett monster. Skulle du kunna ta och byta om? För det känns av någon anledning lite äckligt att du är så himla liksom lättklädd när barnet har kommit på besök. Vad händer här borta nu? Blir du omhändertagen? Ja, det är bra. Men du, Sam, jag tror att du skulle kunna ta med dig ungen och gå in kanske. Alltså, ta med barnet. Bra där! Bra pappainstinkter! Han tar med sig barnet in och lämnar honom inte bara ute på gatan. Det är jättebra. Just det! Jag måste ju ha ett litet rum för tusan till Samifer. Det är ju viktigt nu att Samifer blir ett framgångsrikt barn. Ja, målet är ju att Samifer ska växa upp och bli liksom den mest välanpassade och fantastiska personen out there. Vi försöker skapa ett supreme barn. En framtida president är det vi uppfostrar här. Så vi måste se till att det blir bra nu. Okej, då ska vi se vad vi har fått för nya saker. En sån här blomma. Åh, jävlar, det var en jättestor blomma. Det vill jag ha. Nu ska vi ha också en litet barnsäng. Jag är ingen barnexpert. När börjar de sova i riktiga sängar? Är Sammy för redo för det? Vi kör en sån här vanlig säng. Och så får vi väl se om han trillar ut. Eller? Fårfotölj! Det ska du ha. Mycket leksaker. Oh. Jesus Christ, vad det här barnet är bortskämt. Sammy för vill ha en val. Och en val ska Sammy för få. Vad ska jag ha den till? Alltså, skitsamma. Vi ska ha det. Jag kan inte se mitt liv framför mig nu utan den. Vad är det? Jag vet inte riktigt. Vad är det, en fontän? Eller vad gör den? Den här ska jag ha också. Så kan jag skjuta iväg mina föräldrar. Åh, vad fina växter och grejer. Det är bra med gröna växter i barnrum för det ger syre. Och ju mer syre desto bättre till barnen. Jättestor matta ska vi ha så att det känns riktigt mjukt och att det är riktigt bra ekodämpning inne i rummet. Så att Samifer kan öva på sitt sjungande och spela in lite nice demos där inne. Den här ska vi ha. Där kan han ligga och ha det gött. Här är ett skötbord, det behöver vi. Var är den inte i vägen? Där är den ändå ganska bra. Sen ska det vara mycket saker överallt för det är det när barn... är i farten. Jag tycker det känns jäkligt märkligt med människor som har liksom klina rum till små barn. Det ska ju vara grejer överallt. Det är så man vet att det är ett barn. Allt det här, det är också väldigt så här med barn. Vad liksom är det man har allting till? Alla de här sakerna som de får. Det är ju liksom, Samifer kommer ju inte glädjas åt den här. Det här är ingenting Samifer bryr sig om. Det här är för mammifer.
att bry sig om. Det känns som att det är så väldigt mycket med barnsaker rent i största allmänhet. Att det, är liksom, det handlar egentligen inte så mycket om vad barnet gillar, utan det är mer föräldrarna som tänker att det här är så här ska vi ha det. Det här är typen av barn är det vi ska ha. Det här ska bli ett successful barn. Och det är korrekt. Det är så det ska vara. Det här ska bli ett framgångsrikt alfabarn. Vi har en violin ju. Han ska lära sig violina så tidigt som möjligt helst. Du ska också bli bra på stjärnskådning. Du ska även börja så tidigt som möjligt med schack. Det känns som att det säger sig själv. I och för sig, jag har ett schackbräde tror jag. Där har vi ju ett schackbräde. Ja, men det är herregud. Vi har ett till. Det kan aldrig bli för mycket. En piano. Vi har ett piano också. Men vi säger så här till Sammy för när han växer upp. Att nu köpte vi det här pianot. Vi hade ett innan, men vi köpte det här till bara lilla dig. För att du verkligen skulle bli bra på det här. Det var du som tjatade om det. Och vi la våra sista slantar på det här. Så du better be playing. För det är svårt att motivera barn. För de tycker inte det är kul hela tiden. Och tycker man inte det är kul hela tiden så vill man gärna inte göra det. Så då måste man liksom hitta på någonting annat som får dem att vilja göra det. Sen kan de växa upp och bli exakt likadana. Men då i och med att de är vuxna så behöver man inte göra de här sakerna man inte vill göra. Det är det som är the prime med att vara en vuxen person. När jag tröttnar på någonting så kan jag bara ge upp och skita i det. Det är ingen som håller på och tror på mig och begär att jag ska bli bättre än vad jag är. Som man var tvungen att vara när man var liten. Det är mer en förväntan att det kommer inte slutföras. För Jennifer slutför inte saker. Ja, men då ska vi väl se hörni. Var har jag mitt barn? Oj, mitt barn är mycket arg. Men jättebra. Hur löser du det då? Hobobobobobobo. Det känns som att han behöver göra någonting mer. Vagga spädbarn. Men han är ju skitsur. Sömnig. Får han att sömna? Vagga till sömns. Ja, lite gulligt. Ja, vad fint. Det där hanterade du bra. Jennifer, vad håller du på med? Vad gör du? Ja, hon ska träna lite. Ja, men det är ändå lite nytta. Mammifer måste ju hålla sig i topptrim för att orka med och springa omkring för, alltså, efter ett barn. Det kanske kan vara på sin plats att mammifer får slappna av lite. Alltså att hon får ta det lite lugnt. Så nu gör hon så här. Hon sitter tillsammans med familjen och tar det lugnt och har det mysigt. Och sen får mammis gå och slappna av lite och ta sig en liten drink i baren. Men hörde du gör duktigt. Han var en väldigt bra far. Hur vart det så? Men nu är han lite flörtig. Vem är det du pratar med på telefonen som du flörtar med? Bara för att jag tyckte att du var en bra far betyder inte det att du får hålla på och vara otrogen mot mig på telefonen här nu. Han känner sig betagen. Han känner sig betagen från att känna sig förälskad i någon i närheten. Vem då? Vem är det du känner dig betagen av? Adoptera Sammy för. Ja, det kan det ju absolut göra. Det är väl absolut på sin plats. Det är ju ditt barn, har vi ju bestämt. Shit, det är hennes barn. Hej, hej barn. Hon blev obekväm en gång. Och sen går hon iväg med sin drick. Ja. Men hörde du Sam. Du ska vara med här. Det är dig vi ska testa. Att du ska ta hand om det här lilla barnet som du nu har. Det här barnet ska lyckas i livet. Och du står ansvarig. Vad vill mammis göra för någonting? Ta ett litet bubbelbad tror jag mammis vill göra. Okej, men bra. Jag tycker du känns som en bra far. Du har anammat dig den rollen direkt. Arg. Vill sova. Han vill sova nu. Ungen är arg och förbannad och galen. Han är galen, Sam. Ta hand om ditt barn. He's heading down a dark road nu. Till att bli ett anpassat barn i samhället. Han kommer växa upp och bli kanske på sin höjd medioker och det är inte det vi siktar på. Vi siktar på ett framgångsrikt, lyckat alfabarn. Var finns sov? Det är inte det han vill. Sov. Se till att han sover. Lägg ungen och sov. Ge Sammy för en tupplur. Det är exakt det vi söker efter. Ge honom en liten tupplur. Nu är det ju så här. Jag hjälper ju till här. Så egentligen är det ju inte Sam som gör det här. Det är ju egentligen jag som är en bra både mor och far till det här till lilla Sammy för. Hade det inte varit för mig så hade han ju förmodligen liksom inte haft en aning om vad han skulle göra. Shit, Sammy för galen igen. Nej, men ta bort. Du måste lägga barnet sova. Söv ungen.
lekfull. Nu är han galen igen, fast på ett annat håll. Jennifer, ska du gå och titta på ditt barn? Ja, bra! Gå och titta på spädbarn. Det är absolut på sin plats att du går och tar en liten titt på ditt barn. Lite som en frånvarande så här 1500-tals kung som är ute på en massa krig, ute på slagfältet och leder sina mannar in i Frankrike och bara kommer hem och säger hej till sin stackars fru och frågar, har det blivit några tronarvingar än? Och hon säger, jag har 3 stycken nu medan du har varit borta. Och då säger han, mycket bra, får jag se dem? Ställer sig och tittar på dem och säger, japp, nu är det dags för mig att gå ut i det nya andra kriget. Kul att se dig, min fru. Nu är Sam ledsen. Varför är du ledsen, Sam? Sam, det kanske är på sin plats att du går och gör någonting överhuvudtaget. Du har tagit hand väl om barnet. Nu är det dags för dig att göra lite pappasaker. Vad gör pappor för någonting? Sätter sig och kollar på text-tv. Titta på nyheterna. Kan pappis göra. Men Jennifer, jag tycker att du sköter det här mycket bra. Det ska jag ändå ge dig. Jag tycker att du hanterar det här helt otroligt bra. Du går konstigt, men det... Jaha, du behöver gå på toa. Det var därför du såg konstigt. Ungen är förbannad nu igen. Hur vågar du sätta ner mig? Ja, det är han arg över. Vill sova också. Jennifer, ditt barn är krävande. Det kanske... När du har kollat färdigt på nyheterna, då kommer du och så hjälper du till att ta hand om ditt barn. Vi lever i en modern värld där du faktiskt har ett ansvar, Sam. Jennifer, vad gör du nu? Vad är ditt barn? Vad har du lämnat ditt barn? På toaletten helt ensam. Sam, det här får du ta. Du kämpar på. Det ska du ha. Du kan lägga ner telefonen. Vem är det du pratar med? Hörru, visa mig. Du är en bra far, men du döljer någonting. Du sköter ju dig själv där. Och Sam, ifall du ser nöjd ut. Så bra. Kämpa på. Jennifer, vad gör du? Du gör nytta. Du gör någonting, Jennifer. Okej. Du försöker, Jennifer, i alla fall. Ja, det där ser ju gott ut. Har du lagat någonting till fadern av ditt barn och ditt lilla barn? Eller du har bara gjort här till dig själv? Alla gör vi våra val i livet, Jennifer, och det här är det du har valt. Du står för den du är i alla fall. Uppdragen hatar att vakna. Samifer gillar inte att behöva vakna. Där syns det tydligt, det är mitt lilla barn. Jag vill inte heller vakna. Jennifer har gått till jobbet. Jennifer, du är mammaledig. Du kan inte gå till jobbet. Du har precis adopterat ett barn. Vi pratar liksom minuter. Jag tycker faktiskt att du kan kosta på dig att vara hemma då och ta hand om ungen. Du ska inte vara en frånvarande förälder. Det är inte så man skapar ett alfabarn. Ta en tupplur. Ja, men alltså Jennifer, har du ens märkt av att du har ett barn? Nu ligger han ju där och gråter. Ta hand om ungen. Det här är ett minus. Du bara står där och glor och är ledsen. Vad är du ledsen över? Du är hungrig. Du kan göra dig lite mat, för du är ändå hungrig och även daddies måste få sig mat. Där! Gjorde han mer? Han gjorde mer. Han gjorde mer! Oh my god! Vilken familjefar! Du har lagat mat till hela goa, glada familjen. Eller jag vet inte om Sammy för kan äta det där. Men jag kan i alla fall äta det. Och jag vill ha. Sam, fan, det där var en riktig guldstjärna på dig. Du kan ta hand om barn och du lagar toast till mig utan att jag ens bett dig om det. Det, min kära herre, det är riktigt bra. Oj, oj, oj. Där, nu får du lösa den här situationen. Måste du lösa också innan du börjar brinna eller något. Laga. Är du en händikar som kan lösa det här? I så fall också väldigt imponerande. Ser inte ut som man vet vad han gör. Det där hade jag gjort bättre. Jag tror att ungen luktar äckligt. Så du behöver nog byta blöja. Byt blöja på ungen. Kan du liksom inte göra det? Vem är det som ringer, Sam? Du har inte tid att hålla på och prata med en massa kompisar. Nu är du förälder och då har man inte kul längre. Någon behöver byta blöja på den här ungen. Om vi går och klickar här. Byt Sammy först blöja. Det, nu, toasten Jennifer. Nej, byt blöja på ungen. Eller jag toaster, i och för sig toasten först. Jag förstår. Men sen är det byta blöja. Sam, vad gör du? Öva på magläget tillsammans. Det gör du inte. Du bara står ju och glor. Du kan byta blöja på barnet. Det är ändå ditt barn också. Nu gör visst jag det istället. Öva magläget tillsammans. Men du gör ju inte det. Vad gör du? Du fortfarande bara står där. Men kom hit och häng lite med din familj. Gå och sätt dig där. Jennifer, vad gör du nu? Ska du ta dig en liten tupplur? Men då är det väl trevligt. Då är det väl rimligt att avbyta. Ta hand om din unge. Sluta sitta och vara så tjurig själv. Det där är en grej som inte kommer funka i längden. Fokusera på ditt barn. Du får inte ha några känslor. Ingen av oss, varken mamma eller pappi, får ha några känslor själva. Fokusera på barnet. Det här barnet ska bli liksom vår framtida stora president, kung, popstjärna.
Oscarvinnare. Allt det där ska vi pressa in i det här lilla barnets endaste liv. Så vi behöver get to it. Jag skulle säga att vi är på god väg att bli en riktig hejarfamilj. Förbannad är han. Sam, lös det här. Plocka upp ungen eller någonting. Jag vet inte vad man riktigt ska säga om den här lilla familjen. Det här har absolut potential till att kunna fungera. Och jag skulle säga, Sam, du är, alltså du kan absolut bli en bra far. Vi måste ju alla värma upp lite till där. Och jag tror verkligen att du har potential att kunna hamna där till slut. Du må inte vara där än, men jag tror verkligen att det kan ske för även dig med lite jobb och slit. Men med det så känner jag att det är dags att lämna den här härliga goa familjen för nu. Ett test färdigt. Nu när vi vet hur Sam number one fungerar i ett familjesammanhang så ska vi nu gå tillbaka till vår härliga lilla bachelorette-tävling. Men det blir i nästa lilla avsnitt. Måste säga, väldigt, väldigt nice expansion pack. Tack så jättemycket, The Sims, för att ni lät mig testa det. Växa tillsammans heter expansion packet. Om ni vill ta er en liten titt. Gilla och prenumerera. Tryck på knappen nu direkt. Kolla på en annan video kanske. Kanske kommer upp en liten till videoförslag där. Trycka på den.